Ja, hejsan på er igen. Nu ska ni få följa med på en väldigt fin tur som vi har gjort till Åland. Vi kom iväg lite sent hemifrån på eftermiddagen, så att den första anhalten blir en camping i Skara som heter Jula, Stugby och camping, något i den stilen. Det var helt okej att stå en natt. Sen körde vi vidare till en ställplats som låg i Sala. Det var faktiskt en gratis ställplats med el till och med. Sen bärde jag av upp till Griselhamn och incheckning för färjan då ut till Eckerö. 500 kronor för två personer och en husbil, det tyckte jag var jättebilligt. Två timmars överfart i lugnt och stilla väder, så det var helt underbart. Sen kör vi några kilometer upp emot Käringsund och Käringsund camping där vi står den första natten. När vi har kommit i ordning lite grann så går vi en väldigt fin promenad nere i hamnen uppe vid Käringsund här, och ja, det är väldigt vackert att gå här. Och om det är några som känner igen sig bland de här gamla sjöbordarna, så är det nog riktigt vad här spelade man in en gång i tiden Saltkråkan, när Tjorven och farbror Melker höll på och röjde här, när det var en gammal skuta låg där också, men de hade någon piratjakt här minsann. Så det var helt rätt. Nu har vi kommit till en camping som ligger i Mariehamn och som heter Gröna Udden. Här stod vi ett par nätter faktiskt. Den första eftermiddagen så tog vi våra cyklar och cyklade in i de gamla hamnkvarteren i Mariehamn. Tittade lite grann och gick och tog en öl i en bar som bestod av gammal inredning av en båt en gång i tiden. Sen dagen efter då så cyklade vi till Pommen och gick ombord och tittade på Pommen och även Ålands jättefina sjöfartsmuseum som ligger i direkt anslutningen till båten här. Det var väldigt vackert och väldigt spännande och väldigt välgjort allting här. Ett jättehärligt minne ifrån det här besöket på Pommen och det närliggande sjöfartsmuseumet kan mycket starkt rekommenderas om någon är på besök i de här trakterna.
Pommern byggdes 1903 och slutade segla 1939. Så att det har nog varit med om mycket det här skeppet. Lastkapacitet på 4000 ton minsann, så det var inga små grejer man seglade omkring med. Här är väldigt väl beskrivet de olika miljöerna i eller ombord på fartyget. Det är väldigt intressant att gå och titta här och se hur man hade det. Allt ifrån de enklaste kojorna och sen till slut då kaptenen som hade minsann ett eget badkar och toalett. Och fint som 17 hade han det minsann. Men han var ju kapten också, så det var inte så konstigt. Kommit in på det fina sjöfartsmuseet som också är väldigt väl uppbyggt med olika miljöer och givetvis många så att säga detaljer från olika fartyg. Åland och Mariehamn är ju en jättestor sjöfartsnation kanske man ska säga, men ett center för båttrafik i många, många, många år. Ja, besöket här på Pommern och museet avslutas givetvis med en väldigt god lunch på, ja, det finns någonting som heter Ålands segelsällskap som driver någon restaurang. Så, det var väldigt trevligt, satt ute och åt en väldigt god mat. Dagen därpå lämnar vi Mariehamn och kör upp till någonting som heter Havsvidden. En restaurang, konferensanläggning som ligger ganska långt upp på Åland, och vi åker dit bara för att vi har fått reda på att det ska vara så väldigt vackert där uppe, så att vi blev lite nyfikna och körde upp och tittade, och visst var det vackert. Läget här uppe är ju unikt, det måste man säga. Nästa stopp blir en promenad vid de gamla fästningsruinerna vid Bomarsund. Bomarsund var ju en jätteanläggning en gång i tiden. Det är intressant att gå och titta där och titta på dimensionerna på väggarna, om inte annat. Det var inga små grejer det här inte. Thank you.
Efter stoppet vid Bomarsund så åker vi en linfärja, en kort linfärja över Öresund innan vi tar sikte på en camping som heter Sandösund som ligger på Vårdö. För vår del en ny bekantskap med denna typen av campingar då, där det inte är så att säga några fasta och planerade platser, utan man kör ut, jag ska inte säga att man kör ut i skogen, men mycket träd är det, och på sina ställen har man ju i alla fall klippt gräset och där står det några elskåp, så att där kan man ju med respekt för tidigare fordon givetvis ställa sig och beundra den otroligt fina utsikten eftersom man alltid står så väldigt nära vattnet. Ikväll så ska vi åka färjan ifrån Hummelvik som ligger på Vårdö till Torsholma som ligger på Brändö. Färjan tar 2 timmar och 2,5 timmar ungefär, va? Och vi har valt för att få ett så fördelaktigt pris som möjligt att ta en färja som går 9 på kvällen. Så att vi har några timmar på eftermiddagen här nu och så att säga slå ihjäl, så att vi kör omkring lite grann på de här små fina vägarna som går rätt ut i vattnet nästan och har det lite mysigt. Vi stannar och fikar och förvånas av alla äppelodlingar som är på Åland faktiskt. Det är väldigt mycket odlingar av denna ädla frukt. Men så småningom så kommer vi ju ner till färjeläget i Hummelvik och det är bara att köra ner och så får vi vänta tills färjan kommer. Även om det börjar att gå emot kvällningen så har vi en ljus och fin sommarkväll att se fram emot. Jag går en liten promenad för att se ungefär hur man har tänkt sig att det ska gå till när vi checkar in. Men det är ganska lätt att begripa. Det finns inte så där mycket att välja på. Och biljetterna har vi ju fått i våra telefoner nu som en bekräftelse på att allting är okej. Färjan är punktlig, det går fort att köra ombord de bilarna som ska med här och sen har vi ju en jättefin kväll framför oss. Cirka 2,5 timmar och all färd går ju nästan inomskärs hela tiden, så att ja, det ska bli en kanonkväll det här, tror jag.
Klockan är ju i det närmaste 11:30 när vi kör in land vid Torsholma som ligger på Brändö. Jag har ju kollat upp en camping som heter Brändö stugby och camping och vet att den ligger alldeles efter vägen där vi ska åka. Det är ju lite skymning i alla fall när vi kommer dit, men det var inte många som var på den här campingen. Jag tror jag såg ett tält, det var allt. Men vi stannar där och sover gott hela natten och vaknar upp till de här vackra vyerna. Så att det är härligt det här livet, den saken är klar. När vi har lättat ifrån Brändö stugby och camping så åker vi och handlar i någonting som heter Brändö andelsförening, tror jag det heter. En liten matvaruaffär och vi hittar det som vi behöver och sen kör vi vidare till ytterligare en camping som ligger på Brändö. Den heter Fisketorpet och vi kommer till en liten fin camping. Här är inte många bilar som står här och man har ju världens underbaraste utsikt när man står på de här ställena. Här ute trivdes vi ju alldeles utmärkt. Lugnt och stilla, kanonväder, inte så mycket bilar och otroligt vacker utsikt hela tiden. Det här tyckte vi var det riktiga Åland, för våran del i alla fall. Ja, nu blir det dags att flytta på sig igen. Nu ska vi ta färjan som gör att vi kommer till det finska fastlandet då. Vi är några mil utanför Åbo, men det är i alla fall i den riktningen som vi ska förflytta oss. Vi ska ta en färja som tar, jag tror att den tog kanske en halvtimme, 40 minuter någonting. Bokat på nätet, biljetter, telefonen, köra fram och ställa sig i rätt fil. Fungerade jättesmidigt hela tiden. Thank you.
För denna färja betalade vi tur och retur 14,4 euro. Så det är inga större pengar för de här färjorna heller. Det är återigen dags för en linfärja och det var ju som vanligt, det är bara att ställa sig i kön och sen köra på ganska kort överfart. Kostar inga pengar alls. Gratis är gött. Alltså på finska fastlandet och vi har riktat in oss på en camping som heter Camping Mussola, tror jag den heter, ja. Vad vi kunde förstå så drivs den här utav den finska motsvarigheten till Caravan Club. Vilket innebär att det kommer ut personal i orangea västar och visar oss vad receptionen är. De följer med oss och hjälper oss att backa in och de är hur artiga och hur trevliga som helst. Det här var en jättefin camping också. Jätte välskött och bra på alla sätt får vi nog säga. Det blir en natt för oss på finska fastlandet här så att nu är det dags att åka samma linfärja fast åt andra hållet om man säger så då. Tillbaka i färjeläget vid Osnäs då som sen tar oss tillbaka till Åva och Brändö. Och när vi kommer tillbaka till Brändö så är det bara så att vi längtar verkligen tillbaka till det här fisketorpet då. Så att vi sätter inte högsta fart men vi styr i alla fall emot fisketorpet och nu blir det så att vi blir liggande här i två nätter för att vi återigen bra väder, underbart vackert och en jättefin camping. Vi tar en cykeltur i den närmsta omgivningen här. Vi tar med oss lite fika och sen åker vi ut och tittar på
allt den vackra naturen och alla vackra blommor och grejer. Så att ja, det är givande, och om man nu behöver vila upp sig så gör man det i alla fall på de här ställena. Dags att ta färjan ifrån Brändö och Torsholma tillbaka till själva Åland kan man väl säga, och Hummelvik då, va. Nu har vi varit 3 dagar ute på Fisketorpet blir det ju här då, va. Och nu ska vi då ta den här färjeturen som är 2,5 timmar någonting var det kanske, tillbaka då till Hummelvik. Som alla förstår så är det ju som så att vi kör samma väg tillbaka nu som vi hade när vi åkte åt andra hållet, om man säger så. Det finns liksom inte så jättemycket att välja på, men det gör ingenting för det är så otroligt vackert att köra här, så att man ser gärna på allting ifrån bägge håll, om man säger så, va. Vi åkte här förra gången så var ju klockan, ja, vi åkte väl mellan 9:30 på kvällen då, så att det andra hållet vi åker nu, det åker vi på eftermiddagen, så det, ja, det var inte så jättestor skillnad, för det var ganska ljus när vi får över på kvällen också, va. Men när vi väl kommer i land på Hummelvik här så åker vi upp till det här som heter Sandösund heter det. Fullt med mygg var det också, det ser man på denna bilden. Men vi tyckte ändå att det var jättebra här uppe. Det var riktigt mysigt också där sjönära igen då, va. Ja, som sagt, det är påfrestande med de här husbilsturerna. Det tar ut sin rätt förr eller senare.
har vi kört den längsta sträckan om man bortser från de turerna i Sverige då. Vi har kört ifrån Vårdö och Sandösund till Degersand. Och den här sträckan, jag tror det var 7,5 mil ungefär. Det var det längsta vi körde. Så nu har vi kommit till en camping som ligger väldigt öppet för, vad ska jag säga, sydvästliga vindar då, men det var bra ändå. Vi stod här en natt och sen efter det så har vi blivit rekommenderade en camping som heter Hummelvik som ligger uppe på Käringsund. Det var ingen lång förflyttning, men vi tog i alla fall sista natten på Åland här ute på Hummelvik. Kommer tillbaka till Sverige igen. Vi har tagit färjan över ifrån Eckerö till Grisselhamn och nu har vi ställt oss på en fårgård. Hagsätra gård tror jag att det hette. Boneri med får håller jag på att säga då som har ställplatser för husbilar och det passade oss ganska bra. Det var inte långt att köra från färjan heller och vackert var det. Så det var mysigt här också. Vår färd går vidare och nu har vi slagit läger utanför Strängnäs på Löts camping. En camping som drivs av Caravan Club. Högsta tänkbara service, vänligt mottagande och en jättefin camping. Nästa natt blir en så att säga favorit i repris. Vi är nere i Karlsborg och står på segelklubbens ställplats mitt i centrala Karlsborg. Jag tycker det är mysigt här med kanalen och alla båtar. Och här finns lite att gå och titta på. Jag tycker Karlsborg är jättemysigt att stå. Thank you.
Efter Karlsborg så gör vi en liten avstickare till Falköping, Osterian, och köper på oss lite godsaker. Sen kör vi ner till Sjöbacka camping som ligger i Brandstorp mellan, grovt sett mellan Jönköping och Jo ungefär, mitt emellan där. Det tar vi den sista natten innan vi då far hem, och vi har haft en jättefin semester här och kan verkligen rekommendera att köra husbil på Åland. Det var riktigt trevligt och riktigt mysigt och rimliga priser på campingar och färger också. Så, nu är det slut för denna gången. Ha det gott alla, kör försiktigt.